Vi fortsätter. Så har vi 10x upphöjt till 2. Som är ensamstående där. Så har vi negativ. Och sen grupperar jag igen. Har jag den multiplicerar den. Så 4x upphöjt till 2. Den. Negativ x. Och sen positiv 16x. Sen negativ 4. Sen subtraherar vi med 4. Glöm inte den där. 10x upphöjt till 2. Den här förenklar vi. Det blir 15x. Så är ju negativ 4x upphöjt till 2. 15x negativ. Och positiv så har vi negativ 15x. Och sen negativ negativ. Det blir plus 4. Och sen minus 4 det sista där. Så det här är 0. Så har vi 6x upphöjt till 2, så tar jag med 15x.